Du är varmt hjärtligt välkommen till veckans webbsändning härifrån Gemensam framtid i Alvik, Stockholm. Jag som talar just nu heter Lasse Svensson och är processledare för Gemensam framtid. Och vid min sida har jag Ann-Sofie Lassell, välkommen, ordförande. Och nu tänker jag så att vi du och jag ska prata lite grann med varandra så att alla som lyssnar nu och kollar på detta har möjlighet att lite grann få reda på vad som har hänt i helgen. För i helgen har det nämligen varit styrelsesammanträde. Jag tror möjligen vi har flaggat för den här sändningen som en sändning där vi skulle tala om en konferens som är i Betlehem. Men jag tror vi kommer återkomma till den möjligen nästa vecka så att ni får ge lite till tåls. Om ni nu vill ställa någon fråga så är det inte den vanliga mejladressen just idag, utan ni får mejla direkt till mig och ställa den frågan lasse.svensson@gemensamframtid.se, så får jag upp den här så ska vi försöka ta hand om den direkt. Och är det så att du ser detta i efterhand så går det naturligtvis lika bra att mejla då med frågor också. Ja, alltså vi var i styrelsemöte, vad var vi i helgen? Vi kan anknyta i alla fall till det här med konferens. Just inte Betlehem, men Gemensam framtids första kyrkokonferens i Linköping. Just det. Under Kristi himmelfärdshelgen med start Kristi himmelfärdsdag 17 maj klockan 19. Just det. Vi var nämligen i Linköping som är konferensstad. Det stämmer. Kyrkostyrelsen samlades där lördag söndag för att behandla en mängd frågor och också få tillfälle att bekanta oss med staden inför konferensen. Och då var det ganska, nu är det här styrelsemötet var liksom, nu var det skarpt läge, för nu ska konferenstrycket gå här, det är deadline i veckan nu och sen ska det layoutas och piffas till lite och sen ska det skickas. Så nu skulle alla kyrkostyrelsens yttrande om motioner men också förslag i övrigt till konferensen bli klara. Och det var en stor del av vår tid som ägnades åt frågor som var att förbereda inför konferensen. Till exempel verksamhetsplan för de kommande 1,5 åren i Gemensam framtid. Det blir en hel del, både verksamhetsplan och sen också budget och så, som nu blir 1,5 år. Vad kommer det sig? Det handlar om att det första året för Gemensam framtid startade ju i samband med bildarmötet, alltså sommaren 2011 och ett år framåt till halvårsskiftet 2012 under den här uppbyggnadsfasen. Och det är först närmare halvårsskiftet som organisationen och personalen och allt så är på plats. Men det finns ett beslut att Gemensam framtid ska ha kalenderår som räkenskapsår. Därför så blir då det året 1,5, så att vi så landar sen, december 2013. Så framöver sen så blir det vanliga ett år i taget. Men kanske i verksamhetsplanen att vi också sträcker ut lite längre, om vi ju talat om. Det får vi se. Intentionen är kanske att ha en verksamhetsplan i skarpt läge för ett år, men att ha en längre planeringshorisont också med inriktningar och strategier som kan vara lite mer långtgående. När det gäller verksamhetsplanen då, om vi biter oss fast där lite grann, så har ju den förberetts och bearbetats och skrivits av en arbetsgrupp som har arbetat med strategiska inriktningar som Elisabeth Lindgren har lett. Och den har ju tagit väldigt mycket sin utgångspunkt i vad som har framkommit i de 21 regionala samlingar som vi hade runt om i landet i höstas. Och den tar ju sin utgångspunkt i visionen, en kyrka för hela livet, där mötet med Jesus Kristus förvandlar mig, dig och världen. Och så finns det då några övergripande mål. Gemensam framtid är en kyrka med fokus på den lokala församlingens förnyelse, utveckling och växt. Gemensam framtid har en fungerande nationell och regional struktur. De fyra strategiska inriktningar följa, möta, tjäna och lära har stärkt gemensam framtidsidentitet. Det låter bra. Ja, det känns väldigt bra. Ja. Det är uppmanande och uppfordrande för oss att jobba i den här riktningen och nå de övergripande målen. Så blir det fyra verb som vi liksom samlas kring då. Följa, möta, lära, tjäna. Ja. Ska man kunna dem i en särskild ordning också helst? Vi pratar nog om följa, möta, tjäna, lära. Jaha. Den ordningen. Jaha, det är så. Men jag tror inte det spelar så stor roll. Nej. Men om man tänker lite, bakgrunden är att följa Jesus, möta varandra, världen, tjäna i varandra och lära av det vi gör. Det tror jag är ungefär en kort sammanfattning. Ja.
Och där finns då naturligt, och det här får man, det ligger det på hemsidan redan nu, det gör det kanske inte. Nej, det gör det inte, nej. Men det kommer alldeles snart. Det kommer, i konferenshandlingarna naturligtvis. Ja, just det. Så där får man gå in och titta mer noga på detta naturligtvis och se då. Men de här fyra verben, de ska man kunna känna igen och de kommer ju också vi märka av i hur vi arbetar också nationellt men också så småningom regionalt. Och det var väl en sån där bra övergång till regionalt då. Ja. För det har ju varit också en stor fråga. Vi har haft en regionutredning igång ända sedan i maj. Mm. Som har lämnat en slutrapport i början februari och som styrelsen då har behandlat i två omgångar. Vad landar det nu då? För det är ju många som är spända inför. Här kan vara intressant. Ja, styrelsen hade i några delar, förlåt, regionutredningen hade i några delar två alternativ till förslag. Och styrelsen har ju nu jobbat med den här utredningsrapporten och kommit fram till vad vi som styrelse vill lägga för förslag till konferensen. Och där handlar det om att vi föreslår 7 regioner där Region Stockholm får en inriktning mot ett storstadsarbete. Region Skåne får en inriktning mot pionjära satsningar. Vi har också pratat om att de regionerna leds av regionala kyrkoledare som beteckning. Från gemensam framtidssida, sen är ju det här ett samarbete med Ekumenia, där finns det också då regionledare. Mm. Församlingsutveckling och föreningsutveckling för gemensam framtid och Ekumenia är ett område som är i fokus och det ska också finnas resurser för det. Just det, det är någon slags basbemanning har vi talat om. Ja. Då på. Det ena då var ju detta med indelningen, det är många som har frågor kring det då. Och där är det ett av förslagen ändå som styrelsen väljer att gå på från regionutredningen. Och det är det som kallas för B. Alternativ B i utredningsrapporten. Mm. Så det kan man gå in och se redan nu, det kommer ju komma också detta i konferenshandlingen. Mm. Den andra frågan det är ju detta då med egna juridiska personer. Det är många som ser detta lite grann som en knäckfråga möjligen. Men i alla fall en viktig fråga. Mm. Hur har styrelsen landat där? Mm. Styrelsen har haft ett spännande samtal kring det här med frågan om organisation och hur det ska höra till. Och landat i att regionen är en del av den nationella kyrkan och föreslår det som en sammanhållen organisatorisk modell. Det vill säga inte egna juridiska enheter i regionerna. Men däremot i förslaget säkrar upp delaktighet, inflytande i form av förtroenderåd i varje region. Som ett förslag på den samlade kontaktyta så att säga i relation till ledning och nationellt också. Mm. Kommer säkert vara anledning att återkomma till detta såklart. När det gäller då de regionala kyrkoledarna så har vi lite grann en tid nu sagt så där regionala kyrkoledare, men vi har inte haft något stöd för det i våra stadgar, utan det har funnits biträdande kyrkoledare. Mm. Och det kommer församlingarna att få ta emot ett utskick nu i dagarna, eftersom det innebär en stadgeändring. Och där föreslår vi i konsekvens med det här ställningstagandet att det förs in begreppet regional kyrkoledare, och det kommer att i förslaget stå vad som ligger på deras ansvar. Just det. Så det får vi se då. Men det är också så att de regionala kyrkoledarna kommer utses direkt utav konferensen. Ja, och görs så. Väljas 2013 de första. Just det. Hur klarar vi oss fram till dess då? Det kommer att utses tillförordnade regionala kyrkoledare som tillsammans med den nationella organisationen ansvarar och i samarbete med de nuvarande distrikten som finns i våra bildarsamfund som jobbar med övergångsfrågorna. Just det. Det blir fortsatt lite rörigt möjligen, men så småningom ska det landa och klarna. Ja, det är bra, vi ser fram emot. Ytterligare några frågor hinner vi med och rapportera kring. En teologisk kommitté tillsattes och fick lite uppgifter och vad den skulle jobba med. Kan man återkomma till. Men jag tänkte stanna till det här med bildningsutredning. Mm. Vad är det för något? Ja, våra bildarsamfund och därmed gemensam framtid relaterar till både inom egen organisation och tillhörighet och ägande. Både bildningsinstitutioner, alltså folkhögskolor och teologiska högskolan. Vi har ett samarbete med studieförbundet Bilda. Det finns andra inslag av utbildning och fortbildningssamarbete. Alla de här frågorna vill vi ta ett samlat grepp om genom att tillsätta en utredning som ska både titta på en gemensam
bildningssyn för gemensam framtid, men också hur vi på ett bra sätt ska använda alla de resurser som finns. Och den här utredningen ska också titta på hur behovet av utbildning och fortbildning både för nationellt anställda, församlingsanställda och ideella ledare på bästa sätt kan hanteras. Och den är också gemensam med Ekumenia? Den är gemensam med Ekumenia, där gemensam framtid sätter till resurser, liksom Ekumenia sätter till resurser i ett utredningsarbete. Vilka blir det som kommer jobba med det här? Mm. Det kommer relatera till temagruppen bildning, kan man utgå ifrån. Ja. Och sen är det en utredningsgrupp tillsatt där gemensam framtidsrepresentanter är klara. Det är Per-Olof Örn och Ingemar Nordgäng. Och sen kommer en från Ekumenia som inte har namnet på än. Och sen kommer man naturligtvis att samarbeta med distrikt, folkhögskolor, THS och så vidare i det här arbetet. Spännande. Ja, vad är det mer som att rapportera från i helgen? Det var ju intensiva dagar. Det var till exempel nämnde jag inledningsvis om det här med motioner. Mm. Hur många motioner var det att hantera? Det är 9 olika motioner, men där det finns flera som står bakom. Just en motion. Och vi har då jobbat med motionssvar. När styrelsen föreslår svar på, eller besvarar motionerna och ibland föreslår då. Mm. Både att tillstyrka motioner och ibland beskriver hur vi redan kanske har jobbat med en fråga. Mm. Till exempel en motion om teologiskt kommitté eller teologiskt arbete. Där vi redan har tillsatt en teologisk kommitté. Mm. Sen var det Lotta om rättvisa och fred. Det var ni inte emot i styrelsen? Nej, det var vi inte emot. Ja, det var ju bra det då. Mm. Sen finns det ju en del andra då, motioner som har lite mer ta sikte på vad som står i teologisk grund och stadgar och sådär. Mm. Hur hanteras de då? Mm. Det finns några motioner som föreslår stadgeändringar som handlar om dop och medlemskap. Och där är vår hållning att det är för tidigt att ha ett material till att förändra stadgarna. Vi behöver jobbas mer med det, särskilt om man beaktar det arbete som alla fick vara delaktig i remissen för 1,5 år sedan, där man hade möjlighet att ge synpunkter. Och att hasta på ett sådant grundläggande arbete till konferensen bedömde vi inte möjligt, utan vi tror att den teologiska kommittén bland annat kommer att få jobba vidare med de frågorna. Just det. Och de finns precis i uppstarten av sitt arbete i teologiska kommittén. Ja, nej men då har vi fått en liten inblick i detta och vi vet att dels nu ligger det kan ha kommit fram idag kanske då till alla församlingar, förslag på förändring av stadgar då, för det ska vi ut 2 månader innan, eller skickas 2 månader. Och det skickades på dagen 2 månader exakt, innan. Exakt, liksom. Ja, det var bra. Det blir löst. Och sen så en månad innan ska församlingarna ha alla konferenshandlingar då. Så att de är på gång också. Så det är deadline i veckan nu med det. Ja, men då vet vi att vi är på gång. Och så småningom nu i veckan hoppas vi att det mesta av det här ligger på hemsidan. Och då är ni varmt och hjärtligt välkomna att också naturligtvis kommentera detta. För vi är ju naturligtvis beroende av att vi hjälps åt med att tänka till om hur den nya kyrkan växer fram. Vi stannar där nu och vi kommer naturligtvis att återkomma nästa vecka också 14:00. Då är det Susanna Järlund som håller i webbsändningen. Jag vågar inte säga vad det kommer handla om då. Det är möjligt att hon tar upp den här tråden med konferensen i Betlehem då, som bland annat jag och ett 90-tal andra är på från Sverige. Så att, det är väl inte otroligt att vi kan göra en liten glimt därifrån i kommande program om inte det blir då i alla fall. Vi tackar så hemskt mycket för att du har tittat och vi kommer att avsluta så som vi alltid gör med att kort be tillsammans. Gud, vi tackar dig att du finns hos oss var och en, oavsett var vi finns och oavsett hur vi mår och känner oss, så är du ändå verklig och nära oss i våra liv. Vi tackar dig för att du välsignar oss var och en och att vi får gå i din tjänst. Vi ber i ditt eget namn. Amen. Tack så mycket för att du tittade.